Idag är jag i Söderköping i Östergötland, en skärmig småstadsidyll med anor ända från medeltiden faktiskt. Louise Hofsten, hon är en av våra mest folkkära artister med en lång och framgångsrik karriär. Hon är också östgöte, uppväxt i Linköping där hon bland annat fått en stadsbuss uppkallad efter sig. När hon river av en blues blir jag helt knockad och så är hon grym på att spela munspel. Söderköping. Ja, men visst är det härligt? Vilken dag vi fick, va? Helt underbart. Juli, och det är så idylliskt här. Det är verkligen resa i tiden. Så fint, och de bebyggelsen här, jag tycker det är riktigt charmigt måste jag säga. Jag kanske skulle valt det här istället för... Ja, kanske det. Ja, Stockholm. Det kanske blir ett naturligt stopp i fortsättningen. Absolut, absolut. Härligt att sen spela in här. Va? Glöm inte att prenumerera. Viktigt.